Göteborgs kyrka får ha ett litet musikaliskt minikalas så här på kväll. Det är som du ser några av dina goda vänner här i Göteborg som samlats. Och vi har ju känt under årtionden, under det långa liv som du har funnits här, olika generationer, att Hervin är alltid där när det är musik. Hervin kommer alltid till konsert. Hervin kommer alltid till gudstjänsten med orgel. Och det finns ett engagemang, en glädje i musiklyssnande. Ett engagemang och en glädje i att stödja och hjälpa oss musiker. Och där kommer ju din kunskap in. En generositet och en kunskap i kombination som har lyft och hjälpt fram det göteborgska musiklivet, orgellivet, på ett fantastiskt sätt under många, många år. Och jag fick ju förmånen som studerande vid musikhögskolan att ha intensivvecka med stämningar, tempereringar och orgelkännedom och lära känna de varma, rena tersernas resonans och hur den kommer liksom in i kroppen, i själen, hur gott det verkar. Det känns i kroppen. Precis, det känns i kroppen. Och det är ju så här, att hade du inte hjälpt mig och många andra att känna detta i kroppen, så hade inte den orgel som står här funnits. Den medeltonsstämda Örgryteorgeln är till stor del inspirerad av din passion för de rena, stora terserna, klangfärgerna och den här musiken som vi kom att syssla med och arbeta med och glädjas åt så mycket. Och där spelade du en väldigt stor roll i mitt liv och jag tror i många andras liv här också. Och din kunskap om instrument och din vilja att vara med och stämma och komma och fixa alla fel och att göra instrument som inspirerat hela Sverige. Jag tänker på när jag ser Mats Åberg, den fantastiska orgen i Falu Kristine, som var en vändpunkt och inspirationskälla för oss alla här. Ja, för detta är vi i stor tacksamhet skyldiga och glada att få uttrycka detta. Sen är det så att din trofasthet som vän, den har jag känt under årtionden i olika faser, och det vet jag att vi alla också känner på olika sätt och har fått glädje att ta del av. Och det skulle jag också vilja lyfta fram som något fantastiskt, något underbart, att få uttrycka min och vår tacksamhet för denna födelse. Men nu tänker vi gå till musikalisk blandning, lite olika bidrag, och vi har ett meny som du kan följa, som vi kan följa allihop. Och vi börjar med Karin Nelson som spelar på orgel. Vi följer och ser vad det är. Varmt välkommen Hervin. Härligt att se att du är där med glädje och intensitet här den här kvällen. Grattis. Thank you.
Ja, nu får vi vänja oss till något tystare här. Cembalo-instrument finns ju i ditt liv också. Och här får vi en liten original med förhoppningsvis fortfarande renstämda stora tersa. Thank you.
någonsin spelade orgel på en konsert. Så det var Herrings lilla orgel och det var Herrings förslag. Första gången som han någonsin spelade cembalo solo på konsert. Ja, på klopporgeln, precis ja. Exakt, klopporgeln. Första gången som han någonsin spelade cembalo solo på konsert så var det på Herrings lilla italienska. Som jag sen hade den stora äran att få ha som övningsinstrument innan jag började jobba som cembalist kan man säga. Men idag blir det klarinett för variationens skull. Thank you.